Tja folket! Jag var ju osmart nog att utmana fröken Beatrice von Hellekis, fisförnämnd på alla vis, i tre utmaningar. Det var laga mat, bland annat, det hon ska göra en trerättes. Hon var inte tråkig hon, utan hon lite snabbt utmanade mig tillbaka med tre utmaningar. Och eftersom vi är på olika ställen just nu så blir det en av hennes. Och det är att sjunga, och då blir det norsk karaoke. Norsk karaoke innebär ju då, om ni inte vet det, att man lyssnar på musiken alldeles för högt i sina hörlurar och sjunger ut som bara den. Hon fick även välja låt ut efter hennes stämma såklart. Och det blev I Will Survive. Så jag gör så att jag går och snyter mig, för jag är grymt förkyld för tillfället. Inte för att det påverkar min vackra stämma, men i alla fall. Och medan jag snyter mig så kan ni lyssna på när hon sjunger den. Och sen så kommer jag efter. Så får ni väl då rösta på vilken ni tycker är bäst av oss. Och självklart röstar ni då på Team Fredrik. Bara så ni vet det. Hej! Idag tänkte jag utmana Fredrik i norsk karaoke. Det innebär alltså att jag hör musiken i öronen, men inte ni. Och jag är jätteförkyld idag, så att jag har preparerat mig med både nässpray, algodon och Ibuprofen. Så jag hoppas att jag klarar det ändå. Och jag är lite snabb mot Fredrik, för att jag är oftast vanligtvis, när jag inte är förkyld, så är jag oftast lite bättre på sång än Fredrik. Så att jag valde en engelsk låt, för att jag är jättedålig på engelska. Så det ska bli lite rättvist. Så ja, men vi kör helt enkelt. Så ska vi se. At first I was afraid, I was petrified. Keep thinking I could never live without you by my side. Then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong. And I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just woke up and found you here with that sad look on your face. I should have changed the stupid look. I should have changed the stupid. Och där kan jag inte riktigt texten. I can hear the back about me. Go on, go. Walk out the door. Yes, turn around now. Cause you're not welcome anymore. Where you don't try to hurt me with goodbye. Did you crumble? Did you lie down and die? Oh, no, I'll die. I will survive. Oh, as long as I know how to love you, no, stay alive. I got all my love to give. I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. Så där, det får räcka för idag. Och så får vi helt enkelt upp till bevis, Fredrik, om du kan göra det bättre. Hejdå! Hej, hej allihopa. Jag såg ju faktiskt det att Beatrice och Fredde hade ju en liten utmaning och så. Men Fredrik, han är ju så jädra förkyld och så, vet ni. Och då är det ju så att då hörde jag ju att det var I Will Survive. Och det är ju helt enkelt min låt, känner jag. Så medan Fredrik har gått och lagt sig så kör jag lite på den här låten. Och liksom går in i utmaningen för Fredriks skull, så att säga. Du vet, norsk karaoke. Eller som jag kallar det då, 10 glas för vin för mycket en tisdag. Det tycker jag är helt underbart. Det är då pojkarna tycker om en som bäst. Så jag tycker ju att vi kör väl. Så får ni ju tycka då. Jag tycker ju att jag kan låta när jag lyssnar på han väldigt för högt. Men det kan ju vara så att man missar ett ord eller två. Men då får man ta det. Så vi testar, tycker jag. Det gör vi. Kör vi. Ska vi bara sätta igång den här på min lilla dator. Oj, det var piano där början, ja. Kör vi. First I was afraid, I was sacrificed. Thinking I could never live without you by my side. And then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong. And I know how to get along. And so you're back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I can't but how you smell to be luck. I should have made you leave your key. And I know just for 1 second, just back to bother me. Go now, go.
walked out the door. 'Cause you're not welcome. Nej. 'Cause you're not welcome anymore. Where you the one who hurt me to say goodbye. Don't crumble. Did you leave down and die? No, no, I will survive. How to learn, I know I've been alive. I got all my love to give, and I got all my love to give. When I survive, I will survive. Why? Alltså denna är ju så mäktig, denna låten alltså. Men jag tror det räcker där. Jag tror vi har att så, vet du. Jag tror inte ens jag behöver lyssna mer eller... Nej, ja. Nej, nej, där. För sen kan inte jag så jävla mycket mer. För det är ungefär därefter jag brukar få gå ut på gatan och ta lite luft. Är det så nu att ni tycker att min då, eller... Ja, det är ju egentligen Fredrik. Men om ni tycker då att vår version är lite bättre, vilket är det, så är det ju bara att rösta på oss. Och är det så att ni tycker då att hon är fisförnämnda, hon där borta är lite bättre, så behöver ni inte rösta överhuvudtaget. Men vi hörs. Och glöm inte, det finns aldrig en dag som inte ett par glas vin passar in på. Hej hej.